En joggande pojke med synnedsättning håller i ett band som också idrottsledaren håller i. Fysisk aktivitet är livsviktigt. Genom idrott kan vi både göra hälsovinster och öka vårt välbefinnande. Två runda cirklar, ett med ett hjärta och ett med tre unga glada som vinkar. Det här vet vi, för våra kroppar är byggda för att röra på sig. Men för personer med en synnedsättning blir fritiden ofta stillasittande. En flicka pendlar med sin vita käpp och sitter ner på en soffa. Det beror på att det saknas möjligheter att prova på och skapa sig ett intresse för idrott. Flera cirklar med en studsmatta, simning, löpning och basket. Men det finns massor av aktiviteter att upptäcka om de är roliga. En skidåkare ledsagar en annan glad tjej i skidspåret. I delad skärm syns också goalball. Det beror också på att det finns få ledare som hunnit upptäcka att skillnaden inte är så stor mot att träna andra idrottare som kan ta initiativ och ge stöd. Tyvärr blir resultatet detsamma. Att idrott är en aktivitet som inte alla kan delta i. Glada ungdomar umgås på fotbollsplanen medan en pojke med synnedsättning står ensam. Och inte då bara själva aktiviteten utan också den gemenskap och glädje som hör till. Bristen leder också till att många människor går miste om en social knutpunkt i livet. Ungdomar talar om bowling, tennis och simning. Pojken med synnedsättning står ensam bredvid. Där meningsfulla relationer och sammanhang kan växa fram. Precis som i all idrott behövs engagerade ledare och initiativ för att skapa dessa möjligheter. Idrottsläraren ger alla elever tips om hoppning, handboll, löpning, simning och skidåkning. Att bli ledare är å ena sidan enkelt. Det enda du behöver är vilja och sunt förnuft. Två personer med synnedsättning håller i varandras judodräkter. Påhejade av ledare och andra blir till ett foto som samsas med andra idrottsfoton på anslagstavlan. Å andra sidan kan det vara en betydelsefull och väsentlig skillnad i någon annans liv. En stor prispokal ställs på hyllan invid fotografierna. Det är de som är fysiskt inaktiva som har mest att vinna på din insats. Flickan promenerar med sin käpp. Bilden ändras. Hon åker skidor. En person med synnedsättning ska inte bli hindrad från att upptäcka nya aktiviteter. Och det finns väldigt många spännande idrotter som du kan bli ledare för. Fyrdelad bild med skidåkning, judo, löpning och boll. En mobil visas. Så om du känner dig intresserad av att engagera dig, tveka inte på att höra av dig till din lokala förening. Och du, känner du någon med synnedsättning som borde följa med? Ta med den då! Parasport Sverige i samarbete med Gymnastik- och idrottshögskolan, Synskadades riksförbund samt Riksidrottsförbundet med stöd av Arvsfonden, producerad av explainer.se. Syntolkning av Syntolkning nu.